någonting. Hej allihopa. Shit, vad grym man är. Hej! Caroline, Kitty och Andreas. Hör ni vad de säger? Nej. Okej, sätt megafonen vid... Ja, jag har megafonen. Ja, de har suttit, de har hängt med oss här nu alltså på Skype längs hela demonstrationen. Och de har själva demonstrerat idag på plats i Qatar. Och de är jätteglada och tycker ni är fantastiska. Wow. De vinkar. Kan ni visa Obama detta under vi? Obama kommer inte på klimattoppmötet. Hur känns det? Yay! Vegis! Hälsa det! Att han är vegis, hälsa det! Vegis! Låt höra nu vad ni vill säga. Vi tänkte nog bara... uppdatera lite kort hur det har gått. De vill gärna berätta hur det har gått i förhandlingarna. Och igår var det mittavstämning. Igår var det mittavstämning. Och ordförandena för de olika grupperna gav väldigt bra rapporter. Ordförandena för de olika förhandlingarna, för det är uppdelat i olika förhandlingar på mötet, de gav väldigt bra rapporter. Och alla länder verkade väldigt nöjda och till och med länderna verkar nöjda, även utvecklingsländerna. Och det tyckte vi var väldigt revolutionerande. Revolutionerande! Fast här kommer det negativa. Att det var inte sant. Var det inte sant? Nej. Det var inte sant! Hon tar tillbaka det! Vi var på presskonferens idag och då fick vi höra sanningen. De var på presskonferens idag och då fick de höra sanningen. Att det bara är såna här prognoser som de ger för att det ska låta bra. Det är bara lyckoprognoser de ger för att det ska låta bra. Och egentligen så verkar det som att förhandlingarna står ganska still och ambitionen är rekordlåg. Det verkar som att förhandlingarna står stilla, ambitionen är rekordlåg. Men, vill vi säga nu, men. Här kommer men. Idag har vi i morse deltagit i Katars första demonstration någonsin. De har deltagit i Katars första demonstration någonsin idag. Klimatrörelsen har skrivit historia. Klimatrörelsen har skrivit historia i Qatar. Tidigare har arabiska ungdomar engagerat sig i klimatet som de gör nu. Aldrig tidigare har arabiska ungdomar engagerat sig i klimatet som de gör nu. Och ledordet var Arab Leaders Act Now. Ledordet var Arab Leaders Act Now. Wow! Och hela den nationella media rådet var på plats och filmade och fotade och det var helt enormt. Hela det nationella media rådet var på plats och filmade och fotade och det var helt enormt. Och om de inte tar det på allvar så får vi helt enkelt bara skrika ännu högre, göra ännu mer för att vi sjöng och dansade och hoppade och skrek att we are unstoppable, another world is possible. We are unstoppable, another world is possible. Om de inte tar oss på allvar nu så får vi helt enkelt skrika ännu högre. Vi vill bara säga att ni är allihopa del av en större rörelse. Ni är allihopa del av en mycket större rörelse. Tillsammans så kan vi verkligen göra skillnad. Tillsammans kan vi verkligen göra skillnad. Allt som ni gör här idag sprider sig till resten av världen och sätter trenden.
en större förändring. Tillsammans sätter vi trenden för en större förändring, för det vi gör här idag, det sprids runt i världen. Ja. Så vi vill bara tacka er och sen så vill vi bara säga så här att håll aldrig tyst, ge aldrig upp. För att en sak förstår man när man är här, att det är inte inifrån förhandlingssalarna förändringen kommer. Utan det är bara när vi säger ifrån och kräver att de ska agera som saker kommer hända. Ett stort tack till er alla från Qatar. Ge aldrig upp, bli aldrig tysta. En sak lär man sig av att vara på plats på de här förhandlingarna. Och det är att förändringen kommer inte därifrån huvudsakligen. Den kommer först när vi andra visar att vi bryr oss. Tack för att ni fick vara med. Stora applåder. Applåder till er alla från Qatar alltså. Applåd, tolk. Ni är bäst. Hejdå. Lycka till. Hejdå. Så nu föreslår jag att vi avslutningsvis ställer oss här för ett gruppfoto och avslutar med några hopp och stort kanske.